Hallå Kedixen! Välkomna tillbaka till min kanal. Lite annorlunda. Far Cry 6 är här snart. Det släpps i september. Men jag har fått en förhandstitt på det. Jag får spela det precis nu. Jag ska tydligen 1200 meter bort hit för att stjäla en grej ur ett radiotorn eller någonting som den här snubben vill ha. Och jag har precis fått uppgradera mina vapen. Det här spelet heter som sagt det är Far Cry 6 och det är sjätte spelet, men nej, det är inte alls. Det är typ så här 106:e spelet i Far Cry-serien. För det finns så här Blood Dragon, New Dawn, säkert massa andra grejer som... det finns 1000 DLCs till Far Cry 5 också, vet jag. Men i alla fall, det här är coolt. Jag älskar Far Cry-spelen. För att de ger en frihet att göra uppdragen lite hur man vill, spela hur man vill. Och om man vill gå in silent så kan man göra det. Eller om man bara vill spränga upp allting så kan man göra det också. Och det här spelet utspelar sig i någon sorts paradisö som är helt avstängd från mänskligheten sedan 1000 miljarder år tillbaka. Och det finns en diktator här som man ska spöa på. Som har hand om hela ön då, som vaktar allting med en järnhand. Och det är mitt jobb som One Man Army Danny att stå på honom. Så jag har precis fått kontakt med en gammal spion där som har jobbat med FBI och så. Nu ska jag kanske lägga ner mitt vapen här. Tjena. Hi there. Läget? Just det, jag har en krokodil med mig. Just det. Glömde det, jag har lite krokofiant med mig. Åh, jäklar! Där skulle du springa igenom, ja. Mm. Sånt händer i Far Cry-världen. Det är det jag älskar också med det. Det är helt oförutsägbart vad som händer. Det kan till exempel komma en häst och springa rakt genom staketen. Kan jag rida på den här? Du ska inte bita den där, va? Nej, det är bra. Kan... Oh, jag kan rida! Jag har inte stulit den, va? Let's go! Vi kör! Ah, hörru! Hörru! Jävla galning! Åh, jag älskar Far Cry. Det är så jävla bra. Oh, jag har längtat efter det spelet så mycket. Åh, oh, det är precis vad jag velat haft det. Jag har bara spelat typ... Ja, inte ens en timme. Och då har det varit introduktionen med som jag kört. Åh, oh, så jäkla coolt. Tjena, kan jag sno din häst eller? Hej. Hej. Okej, okay, är det lugnt om jag... Ja, just det. Vamos. Bye! That's a good horse. Vi har aldrig träffats med jag snor din häst ändå. Nu ska vi bara 350 meter bort. Okej, okay, checkpoints. Watch out for the road spikes. Driving fast. Ja, men jag har ingen bil. Det är lugnt. A guerrilla scout and vehicles will be away. Ja, men det är bra. Okej, okay, så nu kommer jag in till någon sorts läger här. Och här får man akta sig lite noga. Nu har jag satt silencer på mitt vapen. Så jag kan ta ut dem en och en. Skulle vara grymt också om jag kunde... markera alla som man brukar kunna göra i de här spelen. Att man kan liksom scouta innan. Det är rank 1 soldater här så det är inte så farligt. Det här fixar vi. Det är någon uppe i tornet som det brukar vara, va? Kan du klättra upp för stegen, lille vän? Du är så jäkla fin! Åh, så coolt! Vi tar och... tar den där, va? Hade jag silencer på den? Eller var det den? Soft target rounds. Burst eller single... Nej, single shot tar vi. Det är mycket bättre. Okej, okay, så jag ska ditåt. Jag kan gå runt allting här. Men jag såg att det var en ikon där. Är det något som jag vill ha då? Tänker jag mig kanske. Ska vi testa och... Vi gör det. Det kan inte vara så många. Och nu klättrar den där jäken ner. Okej, okay, nice. Då kan jag be krokodilen att äta upp den. Kom hit. Okej. Okay. Ät upp han. Matalos! Ät upp han. Ta han! Got to watch it. Ta han, guapo! Ta han! Oj. Oj, oj. Guapo! Bra. Oh shit, nu tror jag de såg mig. Det här är inte coolt. Eller ja, det är coolt. Nu kör vi! Är det någon mer här? Aha, det är alarmton där, okej. Okay. Kom tillbaka, guapo. De är inte hit jag skulle egentligen, men det är så här jag brukar spela Far Cry. Oh.
är fortfarande osett. Nej! Guapo skadad! Där! Hörru! Min krokodil! Revive! Det är okej, kompis! Det är okej! Mörda! Ät! Ät upp den! Kom du Guapo! Ät upp den jäkeln! Haha! Nu ska du få den jäkeln! Kom min krokodil, äter upp dig! Hörru! Ät upp han då? Okej, det kommer soldater hit igen. Måste ha en checkpoint key där. Oh, jäklar! Kanske inte borde varit här. Kan jag bara spränga sönder larmet? Där är de, där. En till. Kan jag ta den här bilen? Guapo, håll dig undan. Nu kör vi. Vi snor bilen. Om det inte var någonting där inne. Jag vill ju... Åh! Kan jag typ poppa in i fönstret då? Nej, galler såklart. Man måste ha en nyckel. Har inte någon av vakterna nyckeln då? Här hänger nyckel. Nice! Haha! Joink! Loot, loot, loot! Hör du nu, El Presidente! Nu ska du få smaka på din egen medicin! Okej, nu har jag typ frihetsberövat den här lilla tjottafjängen. Jag vet inte vad jag gjorde riktigt, men det blev coolt. Och så Far Cry-spelen går ju nästan alltid ut på att man ska störta någon sorts ledare. Och i det här fallet så är det då en stor äcklig diktator som styr den här ön med järnhand. Och det gör man genom att man... Ska bara höra vad de säger. Si. I'm on my way. Och det gör man genom att man förstör små områden då över hela kartan så att man liksom får hjälp av alla som bor på ön. Det tror jag i alla de här spelen. Och det är så skönt att de är ganska lika. Nu ska vi se, vi ska gå hit. The gorilla path will take me to the abandoned camp. Okej, okay, så jag skulle inte göra någonting med den där utan det var mer... Fast det kanske finns någonting där uppe. Det är någonting som lyser där, va? Jag kan grappla upp mig och bara... Så kanske man kan glida ner sen. Det är så jäkla stark i armarna. Ooh, check this out. Vad är det för någonting då? Boots! These boots were made for walking. This is what they do. And someday these boots are gonna walk all over you. Whoop! Kommer jag in nu då? Tjena! It was drugs. You can buy drugs. What's up? My name is Raisa and I'm going to be helping you steal shit from Castillo today. Ah, själva avföring. Tell me what I'm stealing? Avföring sa vi. Pardon, I thought you just said uranium. Ja, urin, okej. Okay. Inte avföring, okej, okay, jag fattar. My last contact in the army tracking it down for Juan. Hey, Guapo, ska du klättra? Oh, jag älskar Far Cry. Jag vet aldrig vad som händer. Så knasiga grejer som händer hela tiden. Bilar som kör i skogen och hästar som springer i någon staket. Use your phone to scout out enemy soldiers and see their weaknesses. Min telefon? I bet Juan's already giving you his right tool for the right job, talk. Use your phone. X, okej. Okay. Inte B alltså. Okej, okay. Så X. Ah, det är det här jag ville ha! Så det är ingen kikare man har längre, det är en mobiltelefon. Det är asbra. Här kan man scouta liksom och markera alla grejer som är bra att ha. Till exempel den här vakten här. Jag ska alltså infiltrera det här slottet. Det är ascoolt! Han har ju ryggen hitåt. Och det är ju ganska så perfekt faktiskt. Oh nice! Oh nice! Sitt still där bara. Sitt still. Oh my god! Där fick du! Haha! Nice. Så vi ändrar nere. Och så han den där kingen där borta då. Nej. Alltså den där. Anton heter han ju.
Inside Search Zone. Okej, det är ganska mycket vakter här. Han kommer dit. Jag får nog gömma mig bakom den här. Så får han gärna vända sig om där. Eller jag kanske kan ta den i alla fall. Där. Sneaky. Undrar om jag ska mörda den där superbossen där borta. Han går bara runt, så det skulle jag kunna göra. Jag får ta mig försiktigt fram till den jäken. Han får inte höra mig. Där, nej, men jävlar. Det är så. Ja, precis att han såg den där. Men skrik inte. Skrik för guds skull inte. Damn. Okej, min krokodil är här nere tydligen. Jag tycker inte det borde vara en krokodil där. Jag tänker om jag... Nu såg han krokodilen, han brydde sig inte så mycket. Nu kör vi. Alltså vad händer? Okej. Kom då. Ta dig! Jesus! Damn! Var är någon här? Okej, kommer upp någon här. Kom då. Alltså, de märker ingenting de här. Nu då? Jag ska ner. Okej. Där har vi fångar. Jag skulle kunna... Oops, Daisy. Nej. Hjälp mig, guapo. Hjälp mig, guapo. Ät dem. Ät dem, guapo. Ät den jäken. Ät upp han. Bra. Tugga på hans ben. Skjut han, guapo. Måste jag göra allt. Guapo, du suger. Disable alarm. Okej. Tjena, fången. Okej, du var rätt död, ja. Det gör ingenting. Det är lugnt. Det är lurre, ser du. Ja, det är låst där, ja, precis. Men jag får upp det här, vet du. Okej. Okay. The uranium. Nu fick jag urinet. Jag har urinet nu, hörni. You didn't fucking tell me I was stealing uranium. Gå på, kom nu. Vi måste fly ut därifrån nu. Här blir nog bra. Nej, det var ingen stång där. Jag trodde det skulle vara en... Okej, okay. Ja, vi klättrar ner här. Det blir bra. Och måste jag ända bort dit? Hoppas det finns en båt här någonstans då. Oh my god, det gör inte det. Kan du gå upp och vi ska gå tillbaka till vårt hus nu. Där vi bor. Ah! Hörru! Det är min häst. Skjut inte på min... igardekott, låt mig säga. På min... Hörru! Ska köra över dig. En jävla... hund! Så ja! Oh, jäklar! Akta! Jag har uraniet... urinet... Oh yeah, Juan. This is resolver, Danny. Depleted uranium. Soviets left these sexy byproducts of nuclear enrichment behind in the 80s. Oh, okay. Vad bygger han där egentligen? Crazy assholes. Sounds dangerous. Men du ska inte... You'll be a fucking superhero, Danny. Ska du svetsa Danny? På uranium? Lita and I used to sneak these into the orphanage. Essential reading while waiting to fuck up convoys in the mud. A guerrilla must be a sponge for inspiration.
Okay. What the hell is this? This is a supremo. En supremo. Det ser ut som en ryggsäck fullt med uranium. Det blir jättebra. See, she does that too. One more thing. I want you to meet Tostador. Oh! The two go together like fire and fury. I like how you resolve, Juan. So do I. Coolt! Eldkastare och ryggsäck med uranium. Fan, inte dåligt. Are you just hungry, Juan? Yes, but I'm talking about layers, Danny. Head to the workbench and I'll show you. Ja, det ska jag göra. Tack så mycket för att ni kikade på det här. Det här är Far Cry 6, kommer i september. Minns inte exakt det datumet, men jag ser fram emot att spela och få spela hela. Nu får jag bara spela en liten del av hela allting, men alltså, jag älskar det redan. Det här är ascoolt. Ha det bra. Bye.